dagarna så har vi plåtat höstkollektioner. Vi har plåtat Gellac, 7 Day och O2. Och varje kollektion har ett eget tema, så vi skapar teman runt nyanserna som vi väljer. Och vi jobbar ju mycket med mode också, så att vi jobbar med modefärger. Framför oss har vi vårt moodboard som vi försöker att jobba efter. Den här har jag jobbat fram i många olika tapper. Så att man följer på den här eftersom och man plockar bort. Men det här är liksom lite så att alla kan ha lite riktlinjer att följa, för att vi är ett ganska stort team. Vi är makeupartister, vi är hår, naglar och sen har jag fotografen som jag bollar jättemycket med ljus och är det här möjligt. Man får jobba lite fritt, men det är alltid bra att ha en plan. Men som sagt, det är jätteviktigt att man är liksom flexibel, och det är hela det här gänget och det är fantastiskt.